Hej på er och välkomna till en ny video. Jag sitter här i en morgonrock. Jag har inte bestämt kläder för att det är inte på mig idag, utan jag ska nämligen bli stylad i dagens video. Så den här videon är nämligen i samarbete med Tice och konceptet Pass the Look. Så det här är då en utmaning där jag och tre stycken andra influencers stylar varandra helt enkelt i second hand kläder från appen Tice. Så det här är då ett cirkulärt koncept där det börjar med att Felicia Överklev blir stylad av Tamba Klara. Felicia stylar sedan Nicole Falciani, som för övrigt bor i Rom nu. Alltså det hade jag gärna velat själv, jag ska inte vara bitter. Och nu är det min tur att bli stylad av just Nicole Falciani i olika styles som ni har hjälpt till att shoppa på Tice. Och sen ska jag styla Klara. Och jag gav ju verkligen Nicole alltså helt fria händer. Hon får göra vad hon vill. Jag har inte sagt någonting om vad jag är intresserad av att göra eller prova så här. Så det här är verkligen en hel överraskning för mig och jag är så taggad. Och de här kläderna som ni ser i den här videon kommer mycket snart att säljas på min Tice-profil. Ta och ladda ner appen, skapa ett konto och följ mig där. Jag heter Miss Lisabelle, så att ni får en notifikation när det kommer upp nya annonser. Och i beskrivningen lägger jag en direktlänk så att ni kan ladda ner Tice. Så hörni, är ni redo? Nu ska jag öppna paketen. Ah, jag är så taggad. Här har vi alla kläder från Nicole. Men sen så har vi ett till paket. Och inte nog med att vi har den här stora lådan med alla look som jag ska beställa dig idag, så har vi även den här rackan, det vandrande plagget som vi alla kommer ha i en av våra looks helt enkelt. Så jag tänker jag ska först öppna här och se vad det är. Okej, hörni. Wow. Vi har då en Fendi-väska. Så Felicia har stylat den här, Nicole har, nu kommer jag göra. Och sen när jag stylar Tamma Klara så kommer hon också styla den här väskan. Så kul! Men, nu ska vi ta och dra igång. Jag har fått en videohälsning från Nicole. Och nu ska vi se vad jag har att vänta mig idag. Vi kör väl. Hej Lisa, hoppas allting är bra med dig. Jag är så taggad på att det äntligen är min tur att få styla dig i massa snygga second hand plagg från Tice. Och jag har då valt tre kategorier och den första kategorien, det är Dress Like Me och som det låter. Jag har valt en outfit som jag skulle ha på mig eller som jag typ alltid har på mig när jag antingen är stressad eller inte vet vad jag ska ha på mig. Så det är en oversized kavaj, mycket bra, det är ett måste enligt mig i garderoben. Sen är det en crop top och ett par högmidjade lite loose fit byxor. Och till den här outfiten så ska du också ha Fendi-väskan som är det vandrande plagget. Så den har alltså Felicia stylat, jag har stylat den och nu är det din tur att styla den. Och när du är klar med Fendi-väskan, då är det Klara som ska få styla den. Nu ska jag leta upp första outfiten i lådan. Så vi har en kavaj, vi har en crop top, loose fit pants, sen så är det också ett par skor här. Okej, okay. Nej men vad snygga. Detta är då ett par Adidas Stan Smith. Alltså de kommer vara så snygga till den här outfiten, okej. Okay. Och sen så då Fendi-väskan. Nej men oj vad trevligt. Jag slänger på mig outfiten nu. Är ni redo? För oj vad jag är redo. Nej men. Alltså titta på detta. Wow. Alltså jag känner mig så snygg. Jag trivs verkligen så bra i det här. Jag blev så chockad över hur bra matchat de här byxorna är till den här kavajen. För de är ju inte från liksom samma märke. Jag gillar att det är oversized. Jag letar själv efter snygga oversized kavajer fast i färg. Men jag trivs jättebra i den här gråa färgen. Sen har vi då en crop top med spaghetti straps. Och jag gillar att den är liksom ljusgrå så det matchar till. Och sen har vi då Fendi-väskan. Och nu har vi en katt här bak. Och skorna till. Jag tycker verkligen att det blev så street
cool liksom med de här Stan Smith. Jag är så nöjd med första looken. Och ni har ju som sagt varit med och valt ut en del av de här kläderna som jag blev stylad i idag. Och de här kommer från en lista från Nicoles Thais profil som heter Dress Like Me. Och ni kan ju även själva shoppa ifrån den listan. Så att ta också och gå in och följ Nicole på Thais och kika in listan. Nu är det dags att höra vad nästa outfit är. Och sen så har vi en lite sporty spice kategori. Och där så har jag valt att styla den superheta tenniskjolen som har blivit riktigt inne just nu. Och den här outfiten tror jag verkligen är din smak. Jag har ju spanat in din Instagram och sett att du älskar färg. Så till det här har jag valt en blå collegetröja, en blå väska och ett par blåa sneakers. Så den här tror jag verkligen som sagt att du kommer dö för. Och jag har också lagt till en skjorta, så om du känner för det så kan du ha skjortan under college-tjejen för att få en lite mer preppy look, men det är helt upp till dig. Jag springer och letar upp kläderna, sätter på mig outfiten och så ska vi kika. Alltså nej nej nej, alltså jag kommer inte. Okej. Okay. Alltså jag kommer inte orka. Jag kommer inte orka det här. Det kommer bli för mycket för mig. Okej, okay. Nej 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 nej, jag dör. Vi har tenniskjolen, jag älskar tenniskjolar. Vi har en blå college tröja som är så otroligt snygg med vita detaljer. Såklart så står det Venice, Italy. En liten hint från Nicole i Rom där. Why are you doing this to me? Jag blir avundsjuk. Men oj vad fint, okej. Okay. Sen så har vi även en skjorta som jag ska ha under college tröjan. Alltså jag kommer bli så girly. Jag dör, det är ju precis right up my alley. Okej, nej men alltså det här tar inte slut, det här tar inte slut. Alltså den här väskan. Jag vill ha den, jag vill ha den. Alltså jag älskar. Okej, de här skorna, okej. Om det inte var grymt redan. Alltså, wow. Detta är då ett par Adidas. Alltså ser ni på de här blå detaljerna. Alltså det här kommer bli så snyggt. Känner inte igen den här modellen. But I love it. Alltså det är verkligen så här chunky. Okej, jag går och sätter på mig den här outfiten. Alltså jag orkar inte. Jag orkar inte. Om detta inte är definitionen av min stil så vet jag inte vad som är. Jag älskar ju att verkligen köra all in på en färg. Liksom att här är det blå tröja, blå väska, blå detaljer på skorna. Och alltså de här skorna. Jag behöver dem. I alla färger som finns. Det här är så fint. Och så har jag då skjortan under som jag vek upp här lite vid ärmen här nere. Jag har lite uppknäppt här. Och sen så sticker den ut lite här nere. Nej men alltså. Det här är ju helt otroligt. Den här får 20 av 10. Och den här väskan. Wow, jag dör för den här looken. Det här är verkligen så kul för att jag hade ju ingenting att gå på för den här videon. För att jag gav ju verkligen Nicole helt fria händer. Det här verkligen överträffar ju mina förväntningar, helt ärligt. Så nu har vi då den sista looken. Sista looken, det är monochrome. Och där har jag valt färgen grönt, också för att jag vet att du älskar färg. Och jag tycker grönt är en så fin färg. Så det är en härlig liten klänning, en liten väska och lite fina accessoarer. Hoppas du tycker om de här outfitsen och lycka till med att testa dem. Puss puss! Okej! Grönt! Jag älskar grönt och ni vet ju, jag har sagt det i videos att jag har verkligen fått en dille på grönt på den senaste tiden. Då ska vi se då. Alltså det här är ju min stil rakt över. Alltså titta på den här fantastiska klänningen, jag älskar rutigt också. Sen så har vi ett par klackar. Åh, oh, jag älskar ju såna här. Titta! Så fina! Oh. Och sen har vi en väska. Som också är grön, men jo tack. Jo tack. Den här modellen har ju varit jättetrendig. Wow! Åh, oh, vi har ett par ringar. De verkar vara handgjorda. Okej, okay. Jag slänger på mig outfiten. Oh. Och här har vi sista outfiten. Den här klänningen är helt magisk. Jag älskar den. Alltså jag är så redo för en sommarkväll och bara Här har vi en close-up på klänningen. Väskan som är en fantastisk mossgrön färg. Som man även kan ha bara så här. Och sen har vi dessa
fantastiska klackar. Och det översta bandet, det kan man välja om man vill ha bakom hälen eller framför. Och jag valde framför, jag gillar verkligen den looken. Och sen kolla på de här fantastiska handgjorda ringarna. Nu har jag provat alla tre outfits och jag älskar varenda en. Men jag skulle säga att min favorit är såklart den blåa. Alltså kom igen, jag kan ju inte säga något annat. Men Nicole verkligen överträffade mina förväntningar. Eller alltså jag kunde inte ha några förväntningar för jag visste ju inte någonting liksom innan detta. Men jag tycker verkligen att det är så kul att bli stylad av någon annan liksom. Och nu är det ju nämligen min tur att styla Tan by Klara. Så att jag hade verkligen behövt lite hjälp med att hitta kläder på Thais. Så ser ni någonting som ni tror skulle passa Klara, snälla, skicka den annonsen till mig på Thais. Och återigen så måste jag ju säga att massvis av plaggen som ni har sett i dagens video kommer säljas vidare på min Thais-profil. Så ta och ladda ner appen, den ligger längre i beskrivningen, och följ mig där så att ni får notifikationer när det kommer upp annonser. Och det gäller ju att vara snabb, det är först till kvarn, det finns ju bara ett av varje plagg, så därför är det jätteviktigt att ni har ett konto och är redo när det liksom kommer upp annonser. Så länk finns i beskrivningen. Men hörni, wow, jag har haft så kul idag. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt det var lika roligt. Ta supergärna och kommentera vad ni tyckte, vilken outfit ni tyckte mest om, och ta gärna och gilla videon om ni tyckte om den. Glöm inte att prenumerera. Och tusen tack Nicole för att du stylade mig. Jag har haft så kul. Och nu, Tan by Klara. Klara, är du redo? Det är dags att prova något nytt, tjejen. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!